Det är klart att det var oroligt och vi visste inte hur vi skulle gå tillväga i alla lägen. Vi bestämde oss ganska så snabbt i klubben att vi behöver testa alla spelare. Man pratade inte så mycket om basket och liksom träningsupplägg eller taktik och sånt under den tiden, utan man var mest orolig liksom för spelarnas hälsa. Vi har väl några ändå som har återhämtat sig, utav de som har varit sjuka som har återhämtat sig till och är tillbaka 100% nu. Men jag tror att de flesta är nog inte 100% i dagsläget, det skulle jag inte säga. That was tough to get back, really tough. Just like the breathing aspect, it was really difficult. And just because we haven't been on our feet for like 2 weeks, yeah, after the first day of training, your body just feels beaten down. Like it was really tough. We jumped straight back into it as well, which has made it a bit worse. Men trots det laget gått igenom har säsongen börjat långt över förväntan. Nässjö Basket har nämligen vunnit 4 av de 5 första matcherna. Det blev lite som en extra morot för oss, att man kan kasta mycket motgångar och saker och ting på oss, men när vi som lag är samlade så är vi starka liksom, och det visade vi.